Det kost worm placement och allt det där. Ja. Trutcher, men så har vi inte. Trutcher, så är det bara något Frank, mamma och någon annan. Fuck dig! Jag tycker vi var ready. Till du vara klar. Ja. Just how we do this. Kan jag placera något? Alltså, det sitter när jag sofa. Nice. Improvising. Oh shit. And so it begins. Yes, sir. Nej, Franksters. Klar, Missed men it like a... Vi tar till kort. Nej. Ha? Ja? Vi tar fort AnsÍmass, come on. Ja, jag vet. Jag glömde kvar namn joke. Elias. Nej, jag har sett Vagina Tower. Det är gott. Det är gott dock. Då stod det där, jag var akkurat för en veck för att tycka stäget att typ är på nej, liksom i munskärmen. Så sa jag, Ja. Det går fläckar nej du gör. Let's go. Du säger det. Ja. Det är ganska super obvious, men ja. Ja, det är också obvious, ja. Yes, sir. Ja, det Det är ganska det Simon. första man Fuck you. görs. Stryker det här så att de obvious design här. Simon blir så taktisk i rummet det. Alltså, det är inte bara gott design. Don't blame me. Levi, what have you done? Kvätt! Du fänkar inte köra den i här. Jag är sån här skilte. Du kanske ska gå fotboll. Kan man nu... Det är nog... Symfoneringsplikten som kommer automatiskt. Eller inte faktiskt det görs det av steinen. Ha? Yes, sir. Här är skruva prickorna till att skruva. Ja, det är inte min mind. Nej, helst jag med. Det är nog skruva. Alltså menar du har slått någon alltså? Ja. Ja, det är det som händer där. Det görs det till ett bitmap, va? Så det är kvalitet. Forspet. Jag tror att det har varit till att gänka, va? Ja, ska jag inte välja ta hit till att gänka, tycker jag. Ja, trappna utanför. Ja. Så basically så är det faktiskt vitsen på artikeln om vi åker flåtande Vagina Tower. Ja. Flådande, det är bara där högt. Ja, fysiskt omöjligt. Yes, sir. Ah, fuck! Also, Frank, you can do it, man. Fuck, if I fuckar vintern upp, by the way. Nej, gå inte fucka vintern. Fucka raketterna vid vintern. Ja, men du bara kört, jag snörtar här bara. Basically. Hallå! Hey! Jag kan nu. Secretly, I think I thought just a bolt all along. You should go teach how to be an asshole, Levi. Shut the fuck up, dude. Du kan bara börja bitcha, Levi. Construction worker. Ja. Vorspel källare. Yes, sir. Förstådd på Esbern. Ja, jag ska bara vinna det spelet. Nästa, då är inne så lever jag utanför, jag stitch det. Jag lever, jag kan inte prata med. Okej, eller hade för att jag skulle för shot upp efter det ifrån. Rascal. Det är viktigt. Att det går inte. Det är så flawless. Han väljer att sikta läckt upp efter mig. Oh! Shit. Jag vet inte, det låter att... Så fint det låter att det. Oh, importation! Well, yeah, all is fair, I guess. And we're back. Fuck. Fuck. Det börjar bli... Att han färlig, vet? Nej. I don't know. Nice shot. Att åt inte att det är bättre det. Oh my god, bro, inte bara trapporna i chakan. Yeah. Get Frank's mom. You lousy rebels! Oj, du rakt näkrade. Oj, Yeah. Frank. Ja. Det är nog. Andrias. Det var ett... Oh.
Jag hoppar Nej, men bara. vi får så cool ping-pong action alla ställen. Reinforcements have arrived. Så Levi, du må bara bruka construction works eller något sånt. Ja, vi tök. What have I done? Att det som vi säger! You stupid ass! Screw you, gärna. Wow. Du Ikke lägga bara fick nog göra det väck, Levi. Ikke. Kan det är för fasta jävel? Jag skulle inte göra skiltet så störst. Jag får säga att det är dumt. Jag vill inte bara admire det. Wow. Vi kan det. Giant skills. Skill shot. Oh, damn! Spelas. Ja, vi pumpar det där. Castle Saxon, hej alla. Jag taggar det. Inte flytta Esbern. Okej, jag körde väck. Jag körde väck från där. Cool guys, don't look at explosions, huh? Ah, shit. Matusa. Men Esbern, Det är just det här det är skottet fram. Esbern, cool guys don't look at explosions, huh? Alltså, jag ska sätta crossen framför igen så är det rätt. Nej. Vad är ju? Aj. Vad så vant i spel då. Jag heter Vanas då. Okej, never mind. Wow! Faktiskt ett half decent shot av det. Oh yeah. Fick med freaking 9. Kan se det som man? Color me impressed Carl från AnsÍmass Dolkar. Vad fuck ska jag göra det? Vint, Levi, du vint. Oh gosh, dang it. Alltså att det är också det einaste rundan du först kan bruka en arm. Yeah. Oh shit. Ja, jag gott skott alliga. Monte väl. Jag fick det av. Shit ut för. Halt shaft. Halt shaft. Så fuck kan du vinna där? Det här är så folk är inte bättre designer, cara. Ja. Åh nej! Next! Så är inte bättre designer. Det är vi tog designa, det är vi Bye. som design. Särpenar ut under så. Förstår du? Tippa är där inne. Han tittar valja cykelvapen där. Det var det bara 8. We show you. Det var bara 8 cykelvapen. Nej, nej. Ja, vi delar det just nu. Men Ja, jag ska switcha till som jag plejer. jag är helt tyst. Ja. Jag ska inte spela av. Ah shit. Så är mega gott i Esbern faktiskt. Ja. Aj! Suckar vi då Esbern? What happened? Alltså, jag alltid att det här var på alla måter för freaking börja, ja? Det här var bättre fort, det här var bättre superweapon, det här var bättre placeringar, det här inte ligga samlat ut. Jag tycker Och det här var bättre pasta! Vad säger jag för att jag Bra! Jag tänkte då. It happened. Det är väl inte att det är Toto. Ja. Ja, hej det lite ut. Ja, men jag har funnit det endaste jag kan göra. Alltså här är en chans för att klara att ja, hur säger man? Vänta stövna, vänta. Turn the tables. Lalala. Kan så Levi? Jag vet inte vad jag ska göra. Vis mig att du doer. verkar Ja, hicka nu. Jag är inte största nätverk, det är det första som är bättre i spel.
Shut up, Esbern. We got this. We got this, Andrias. We got this! Team AnsÍmass! Jag visste lite sådär eller? Alltså, kan jag spela i du rum? Aj! Ah, då borde valt lagt det hjärna skilten där. Du måste nästan släppa man ut. Ja, men det menar nästa dagar som du kanske ska säga. Ja. Hey! Oh my god, kan hoppa av! Jag brukar alla ställa logro. Levi jokes lite. Det då. Men nu har jag byggt fyra. Nej. Wow, infiltration, eh? Ja. Oh shit! Fucking ninja you. Mr. Holy Hand Grenade, så... Han hever det. Shit, that's bad. Literally. Oh! Fuck. Oh! Aj! Basta! Då, nej. Shit! That's Ah, bad. shit! No, execution time, eh? Just my luck. We don't like... Bäst på batt, lägg du, kom. Nej, det är för längt ute. Fucking frags bomb. Åh, hej det blir slaktad eller sväll. Du brukte inte holy fucking grenade! Så är det freaking lika cool som att bruka freaking flamethrower? Ja. Nej, att flamethrower Maj brukar tatt vi. Han håller handgranate kan köra 2 brukar. Ja. Alltså, vi tittar att tejpa i vattnet. Fuck att det stäger. Effekter ur kassan som är stjål från däcken typ. Samkas här. Ja. Oh, don't. Come on, get rid of him. Ja, så trattnar dejlig här. Oh ja? Jag alltid vill ha vunnit det. Det går bara inte upp. Ja. Ja. Är det tre what? Alltså, Agaman! Nej! Gata där så emot. Well, I didn't think this through. Alltså, Tyler vid... Alltså, att gör det som är standard ut. Det var bara ett sånt aesthetic choice här, faktiskt. Men det är nästan taktiskt. Ja. Smörjer inte mer, jag kan fucka inte jetpack i spel nu. Det som är enkelt mest det är att lustla gör nu upp Jag tycker att körsmå bröjter och redställningar så. Got Jörn? Du suckade Faktiskt, just så för emot. Esbern. Det får Ja, då lustla... Så kan spela det vi, okej? Ja. Ikke mun shit är skiten design av Borg. Alltså, Det är alltid det är jag syns inte. alltså, hon ser gott. Lea! I am proud of you. Det ska du få igen. Nej, men han tycks det största skottet istället för shot. The last shot you ever shoot. Ja. Okej. Nej. Jag är inte över och alltså. What? Jag är inte över alltså vatten till alltså jag var inte socka. Yes, äntligen Levi. Och skott. Deathstock till Army. Du har vi redeemat det själva. Damn. Det var det. Nej! Redeemat det själva. You became shit just like your always are. The jab come from AA. Fick jag inte. Kom på tjuv hos flammkastaren. Disappointed me. Fucking- Humiliated me. In front Flammkastare. of my friends. In front of Carl's mom. Yeah. Jag kunde inte den här shit!
Så tack. Alltså, det var bort jag. Skulle ju bruka det. Ja. Levi, vad ska komma man tror väl? Jag tror väl att svimja, Levi. Nej, hvis du vinner det, så är du görs allt gott att du för du skräpar design. Ah, skjut! Skjut då! Yes, sir. Levi. Nej. Nå, ska vi ta ut genom... Jag är bara ett overkill Ja, vatten. gör det. Jag vet inte om att det är Jack the Legend. Jag hade nästan för förstå. Kom Andrias, ruttnas inte det ut. Alltså, du sockar ju sånt när Esbern. Ja! Så du hoppar på att jag skulle vinna det. Ja, axle, yes. Ta det här Goodbye. i alla positioner. Eller uppe på. Okej, Andrias. Det var själv vad det Ja, det var så tattligt. Oj då. Oh my god, jag fuck med det här, men... Jag tror inte jag kan toucha på, okej? Total defeat, Esbern. Alltså, jag ångrar att det tapp så här som det är. Alltså. Jag glömmer mig att det inte är lika. Alltså, då är det inte jag trapparna.